Hallå i stugan och välkommen till off Podcast episod 6. Hur mår ni en dag som denna? Hej Joppe! Tja Sape! Kul att snacka med dig. Ja, ja, är jävla. Jag, jag längtar alltid till de här stunderna när ja. vi sitter och får snacka av oss lite. Ja, snacka av oss lite. Ja, I men... Um... Vi har ju en hel del att surra om idag. Uh, lite uh, vad som har hänt senaste veckan, big brains och uh, vad var det mer? Uh, jag har skaffat en mustasch nu och <laughs> jag är fortfarande sjuk och uh, men, uh, lite allt möjligt. Uh, dina galna teorier dessutom. De kommer, de kommer. Stay tuned. Ja. Välkomna hit och jag vill bara säga stort, stort tack. Vi, vi ligger fortfarande etta på podcastappar och allt vad det är. Spotify idag egentligen bara, mm. men tack så jättemycket. Det, det är nice. Och, har du läst alla kommentarer på senaste avsnittet på Youtube? Alla. Ja. alla. Otroligt. Ja, det är så jävla kul. Alltså jag, blir, jag blir varm i hjärtat när jag läser. Ja, det är, det är otroligt. Så tack som fan mm. från oss båda. Det uppskattas enormt mycket. Vi läser. Vi läser. Och nu har vi svarat på lite också. Vi har svarat mm. och uh, vi... Vi hade någon idé om att vi ska svara med slash. Sampe slash Joppe. Ja, exakt. För ibland kan det var någon som säger liksom bara ”hur fan tänkte Sampe där?” Och då ja. kan jag hoppa in och bara ”jag har ingen aning heller”. Nej, så nej. Där. Slash Joppe. Nej, ja, men det är bra. Det är bra mm. som fan faktiskt. Uh, nej men vi, vi börjar väl så här. Uh, hur har din vecka varit? Senaste? Uh, ja, nu när du frågar så... Uh, det var ju där på tisdagen, så var det inte så bra. Mitt kära lag Dortmund åkte i Champions League. Ja. Innan du berättar det, ja. så fick vi faktiskt några kommentarer från förra avsnittet. Att hur kommer det sig att Joppe är Dortmund-fan? Har han några tyska gener och, mm. och allt vad det är? Mm. Kan du dra en liten kort story om det? Den är väldigt kort. Det är, jag är ju halvtysk, mm. så farsan och eh, hans släkt och familj kommer ju från Dortmund. Mm. För er som är helt så här och inte fattar någonting, Dortmund är ju då ett tysk lag. Ett tyskt fotbollslag. Oh, det är exactly. lite random så här Man hör ju ofta Real Madrid och det är Arsenal och oh, Manchester United oh. och du vet det där. Men nej, det är, jag är Dortmund. Manipulerad sedan tidig ålder. Oh. Eh, okay. Så det är min grej. Men, men vi åkte ju då ur Champions League tisdags. Vilket förstörde de kommande två dagarna. Och jag märkte att jag börjar nog bli lite galen. du? Oh. Ja eh, men alltså, du känner ju mig. Jag är en ganska rationell människa. Jag tar ju Logiska beslut, jag tar sällan liksom beslut baserat på känslor, jag är eftertänksam. Förutom när det kommer till fotboll. Mm. Där, där, där har jag liksom tappat det. Uh -huh. Och det vart ju supertydligt i tisdags. För då har jag lite stressigt, jag ska gå till bilen. Och så tar jag på mig ett par, ett par kalsonger. Nej. Och de är blåvita. Uh -huh. Dortmunds ärkarevaler är blåvita. Oh. Och där här stör mig. Men jag kör vidare. Så jag går vidare ner till motbilen, i garaget, kommer på, vi möter ju Chelsea ikväll. De är också blåvita. Vänder från garaget upp i hissen till min lägenhet, tar av mig byxorna, tar av mig kalsongerna och biter. Fattar du? du För du, att jag inte du, kan ha på mig blåvita ha. kalsonger. Du har ju sned Joppe. Ja du, du börjar bli galen. Du börjar... Och tror du inte att det är därför jag tror att Dorpen förlorade? För att jag Det var den matchen de förlorade, okej. För att jag hade, ja. okay. hade blåvita kalsonger på mig. Nej men du bytte ju. Jo men jag hade ju på mig ett tag. Oh. Och jag kunde inte släppa det. Just det. Och det är ju fan du som styr hur det går i matcherna. 100 procent. Oh. Jag kan ju påverka. Ja det är klart du kan det. Alltså 100 procent. Och nu känner jag att det är mitt fel. Ja det är det Jag har ju fuckat allt. Det är det ju. Ja men du får ju be om ursäkt Mm Håll ett tal. <laughs> Till mitt älskade lag Borussia Dortmund jag mig så hemskt mycket om ursäkt för att jag är på med färger Bra, bra. Ja, men jag tror, så det, lite galen ja, börjar en Ja, du börjar bli lite tokig mm. ja, det, det så, alltså, så här. Vart vi än är någonstans i världen, om det är någon Dortmund-match så måste du alltid kolla på den och dricka en bärs. Mm. När vi var i New York, mm. då smet du in på en bar och skulle kolla på den matchen. Jag var inte där. Jag bara, jag har inte jättestort intresse för fotboll. Nej. Jag kan kolla när det är VM och sådär. Det, det kan vara lite kul. Och det är tur, för annars hade vi bara snackat om det. Ja, jag mm. tror också det. När vi var i Thailand, ja, då stack du också till någon bar mitt på kvällen och, ja. och skulle kolla någon match. Jag satte klockan på 03.40 ja. för att se en dag match. Ja exakt. Jag, jag är ju så men sen jag... var det den gången när vi var på Cosa det var ju samma också då, mm. men när du stack till någon bar med Alpsig Ja exakt, vi satt ja. på en irländsk pub där. Och ja det var en vecka innan typ. Ja då fick ja. jag ju sällskap. Ja. Nej jag är ju en sån fotbollssupporter som inte missat en match på tio år liksom. Nej men alltså jag tror inte folk förstår. Det kan vara, alltså, om vi är hemma hos mig och gör någonting eller grillar eller vad, vad som helst. Vi ska filma någonting. Ja men jag måste vara hemma till den här tiden för då, då är det Dortmund. Ja. Alltid runt 18 eller 20. Ja, ja exakt, ja jag vet. Och det är såhär, alltså, alla i min närhet, De hatar det. Man måste liksom planera liksom, dagen utöver Joppes fotbollsmatch alltså, ja, han kolla på. Och, grej... och det känns som att det är varje gång vi ska ses också. Jag säger ju heller aldrig att det är alltså, Dorpen som spelar. Jag säger alltid att jag kan efter 2030 30 ja. Men alla fattar ju vid det här laget. Ja, ja. Jo, så jo. Att så här, så att, Och där har jag märkt att så här, jag, jag börjar bli galen när det kommer ja. fotboll. Jag har tappat det. Ja, ja. Nej mm. men vadå, det är, det är ditt intresse liksom. Men spelar du mycket fotboll själv? Jag hade ju en, jag var ju lite knubbig som liten, så att jag var ju målvakt. Ja just det. Och sen bröt jag, bröt jag fingret, och det var lite rea på det där, och så jag började spela ute, och då bröt jag foten. Allt, ja. allt på fotbollsträning. Du ska inte vara på planen. Jag är nog inte gjort för att spela fotboll alltså. Nej, men kolla kan jag göra. Ja, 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 absolut det kan jag göra. Och ja. jag menar, när jag bröt foten, alltså kommer du ihåg det? Ja, oh, det var jäkligt länge sedan. Men ja, ja. Det gör jag. Jag minns att du gick på kryckor och, eller vad fan det var. Mm. Det, det var... För att, för att Storin var ju helt enkelt så att jag var inte van med att vara utespelare. Jag var ju målvakt. Mm. Och det var ju på en träning. Och sen så var det liksom, man skickar en boll från mittlinjen mot mål och sen är det två personer som ska jaga bollen. Mm. Jag vann och gjorde mål. Och ska då fira ett mål på träning. Vem, vem gör det? Det var inte ens träningsmatch liksom, eller match på träning utan en skottövning. Och jag väljer då att fira, hoppar upp, landar fel och ja, det slutade med krycker i fyra månader, operation, jag fick en slang genom kuken i samband med den här operationen. För att det var ju bedövning från liksom bröstet och neråt. så jag kunde inte pissa själv. Så då kom det två tanter och körde in en slang, alltså vi snackar en halvmeter slang, igenom min snase. För att du skulle fyra fyr ett mål på träning liksom. Och då såhär, alltså, alltså fyra månader kryckor, jag tror inte folk fattar hur nej. länge det är. Nej, jo det, ja, nej, det är länge. jag minns det, du, du, ja. mm. det var ingen rolig tid. Det var, alltså hur mycket ångrar inte du där? Hur mycket så har du haft? Ja, men alltså, det var för det. Det var ju inte så att jag, jag går liksom inte att ångra att jag firade ett mål på träning. Det var ju så här, nej men du måste ju tänkt, när du väl ni... hade kryckor, det är så en, två månader in, du bara, alltså du måste bara, fan vad dum jag är. Fan, jag är. Du måste vara så arg på dig själv. Jo, men det är inte så att när jag gör det där skuttet och ska fira målet, mm. det är inte så att jag tänker i mitt huvud, jag kan ju skada mig nu och vara borta i fyra månader, är nej, det nej nej, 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 men det förstår jag. Nej, okej, okay. alltså ja, det där var ju, Ja, jättetråkigt. Och ja. det var ju, ja, ja. till slut så och Vet du vad som är ännu värre är att efter den här operationen så var jag, jag var hög som ett hus. Det var liksom morfin och jag hade varit nersövd i ja, flera timmar. Det. Det. Och eh, jag var riktigt bäng. Och då har jag ett minne av att läkarna kom kommit in efter den här operationen och mm. sagt att om du bryter foten igen så kan du behöva amputera. Men mm. det här är någonting som jag inte fått bekräftat. Nej. sen dess. Ja, för det var för jag var ju bäng, så ja. jag kommer inte ihåg. Och mina föräldrar som var i samma rum har ja. ingen minne av det. Men jag har ett tydligt minne av att han har sagt att jag kan behöva amputera foten. Alltså jag tror det där är någonting du kan ha dag daggrant För jag har sett en video på när du är där helt jävla flummig i den där sängen. <laughs> ja. Och det såg inte så nyktert ut om man säger så. Nej. Nej jag så jag... att du har drömt det där, ja. Det är... Sannolikheten är ganska stor. Ja, det har du nog rätt i. Men det är fortfarande, jag går ändå runt med det liksom i baktanken att det, det, fan, kan det, så, det kan man, vara ja. en fot som gäller snart. Ja, du får inte hoppa med. Nej, nej. Ha fötterna på marken. Exakt. Ja. Men du, på tal om de här äh, tvångstankarna som jag hade där med mina kalsonger. Ja. Ha, har du några tvångstankar? Så här som du känner att du måste göra? Alltså... Okej, okay, alltså vadå overall eller? Ja, eller men jag, tänk... ja men jag tänker overall. När du känner liksom så här att det här kan inte du bestämma över. Som att jag måste vända om och byta kalsonger? Nej, nej alltså så här, vända om sådär. Alltså det är väl typ standardgrejer, har jag verkligen låst dörren? Alltså det är en sån grej. Ja, typ. ja. Men inget, alltså Du är nej. ganska frisk alltså? Ja, jag tror jag är ganska frisk när det kommer till sånt där. Alltså det är, nej, jag har aldrig vänt hem för en sån där liten pjåkig grej så att säga. Du, ja. Vi, förlorade, vi åkte ur Champions League på grund av den pjåken. Ja, jo att... det, är jätte, ja, det är väldigt sant. Ja, jättetråkigt. Otroligt tråkigt. Nej, nej, men jag, nej, jag är nog eh, på ett annat plan där. Minns du när vi eh, körde fotboll tillsammans? Ja, ja, ja. Vi var ju stjärnor ett tag. Vi var verkligen. Alltså, men, helt ärligt nu. Hur bra var inte jag på inkast? Du, jag tänkte säga det där. Ja. Helt sin. Jag har kvar minne av när man spelade en fotbollsmatch och det varit inkast mm. och vår tränare skriker. Alltså från botten av lungorna och vi är typ såhär 7-8 bast där. Oh. Sampetar! har! Bara oh. för att det var så bra på inkast. Alltså jag kastade så långt. Alltså jag kunde kasta, jag kastade alltid in bollen i mål nästan, när det var inkast. Det var så vi gjorde mål. Det var så vi gjorde alltså, Det var alltså, inkast. Det var sjukt. Och när jag var, jag var också målvakt ett tag, Minns du när man spelade mål mm. Eller femmanna planer vad heter mm. det heter. Ja. Jag kunde stå vid mållinjen. Eh, och... Kasta in bollen mm. i, i, i målet, ja, alltså andra sidan målet. Exakt. Ja, helt stört. Och liksom i den åldern, så långt, det är långt alltså. Och du hade någon, alltså när du kastade en mindre boll, som en tennisboll typ. Mm. Du hade en väldigt speciell teknik. Ja. Du hade någon typ av så våld-mot-hand. Ja. Som gick liksom, som gick upp så här och så flärpade du det ja, det lite. Flärpad, det var det var och liksom, så var det liksom, ja. Ja det var någonting, men det var ju när man spelade brännboll med skolan. Failade du två gånger med racket, då fick du ju kasta bollen istället. Jag failade ju med flit två gånger för att få kasta den. Och så kastade jag den långt åt helvete och bara sprang hur många varv som helst. Exakt, och när du gick fram och tog upp bollen och skulle kasta, då var det ju liksom ibland folk gick fram för det sa han ska kasta nu. Mm, men mm. egentligen så kastade du ju längre. Ja, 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 ja. Nej, det var kul, men det, det är alltid det där spökboll i skolan. Jag kommer ihåg att jag har sulat så många Sånna alltså, här skumgummibollar folk folks nyllen som börjar gråta och <laughs> för det är så jävla hårda kast. Jag gick ju på handboll i några år och det var samma där. Uh, alltså, och jag vet inte om det här ligger i... Farsan är ju gammal proffs, mm. uh, handbollsspelare, spelat i landslaget och allt för det Så han, uh, han kastar också stenhårt. Det måste ju vara någon genetics där. För ja. alltså, när jag spelade handboll, tro mig, det var... Krut i de där kasten också. Ja, där. jag vet, jag vet. Men, men det måste ju vara så att din farsa började på handboll för att han märkte att han hade samma förmåga som du. Det är inte så att han lärde sig att kasta via handbollen och att han skapade en ny igen Nej. Eller? Nej. Alltså fast någonstans, någon gång så skapas det väl ändå ja, en ny det. typ ja. av gen. För du vad jag menar? Ja exakt, ja jo, jo, jag har. vad jag, jag vill säga. Ja, Det kan vara så som du säger, ja. men jag, man vet inte. Nej, man vet ja exakt. Ja, min teori är väl att det tar lite längre tid kanske. Ja, undan om det beror alltså här, om... Bickan. bickan? om den liksom har fått något krut därifrån. Ja. Eller tvärtom. Jo, det är så här, du har ju, nu när du säger det, du har otroligt bra armgener. Mm. Och du kastar jävligt långt, genetiskt. Är det liksom, är det någonting tillsammans där? Ja. Va, farsan, vad har han för bickor? Nej men han har bra armar. Alltså nu, nu går inte han på gym eller sånt där, men alltså han gymmade jäkligt mycket i sina unga dagar. Och... Alltså han hade lite annan kroppsbyggnad än mig. Jag skulle säga typ lite mer som min brorsa kanske. typ Bättre chest och sådär. Jag har mm. väldigt svårt, svårt för chest. Men han hade bra armar också som fan. Mm, mm. Armar och axlar, han var krallig som fan. Mm. Så ja, det, det ligger någonting i det. Ja, nej det... Fan, jag blev jävligt sugen på att bara kasta en boll stenhårt, bara <laughs> Inte på någon utan bara... Bara kasta iväg den, bara se hur långt den går. Lite fun fact. Jag vann ju... Eh, jag vann eh, VM i kast med liten boll i för utlandsskolor. Så att, är det där någonting de som existerar ens? Så här, jag fick medalj för det. VM? Alltså så här, VM. VM. <här> Nej. Är det, är det, ja, jo okej, okay, VM. Det var fan VM, eller var det S? Nej, det var VM. Nej, SM kanske. Om jag googlar på det här, kommer jag få upp det då? Absolut inte. Nej, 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 nej. nej, nej absolut inte. Men jag vann något typ av pris. Mm, mm. Eh, och jag tror att det var väl typ en av de skolor som var med och deltog ja. i den här tävlingen. Så att det var väl liksom inte sådär. Ja okej, okay, ja men då, um, ja. Ja, men grattis, kul. Tack. När var du här? Ja eh, men det var i Kenya. Ja, mm. så typ tre, fyra år sedan? Ja. ja, exakt. Men jag hade tydligen en jävla sving. Jag hade väl lärt mig från dig kanske. Ja, ja. ja. Fan vad kul. På tal om eh, sporta och grejer Och proteiner och allt vad det är. Det här avsnittet är ju sponsrat av Fofil. Mm. Ett företag som jag är med i. Eh, och eh, i det här har Jag har varit där i lite över ett år nu. känns som längre. Ja. Det är så här. De, eh, vi har haft kontakt sen 2018, 2019. Mm. Eh, nej, 2019. Ja, där, 2019. Så mm. det är ju ja, men tre, fyra år sen. Så idag spelar vi in det här avsnittet på en fredag och eh, vi släpper våran nya proteingröt, eh, blåbärspaj. Och eh, vi har brandat om studion lite som ni ser här, ni som lyssnar kan jag ju inte se, men till er som kollar på YouTube här. Vi har brandat om studion med eh, gratan lite överallt. Och du fick ju precis smaka här för första gången bara för en kvart sen. Mm. Eh, vad tyckte du? Ja men, eh, den doftar ju blåbärspaj. Den mm. heter ju blåbärspaj mm. och den doftar verkligen blåbärspaj. Mm. Uh, och så här, för mig som just nu är på en jävligt hård diet och som inte frimer speciellt mycket kolhydrater så finns det fan inget bättre än det här. Alltså det är supersmidigt och det är skitgod och det är bra uh, nutrition. Exakt, man vet vad man får i sig. Um, som du säger, det är, och det är så här, många skriver, de mätta verkligen där. Jag, alltså jag kan käka sån här till frukost och bli mätt. Mm. Jag ska väl säga att ibland tar jag två. Ja. Men alltså om jag är på en diet, jag kan 110% ta en. Det är 250 kalorier per kopp. Det är 21 gram protein. Och eh, otroligt bra respons har det varit. Topp, eh, smaken har ju alltid varit Apple Pie. Ja. men den här kommer ju knuffa iväg äppelpajen och landa på första plats. utan tvekan. Det tror faktiskt jag också. Ja, det, nej, så den är grym. Så än så länge har det varit eh, bra feedback på mm. den. Vi släppte den idag vid 8 på morgonen. Så den har funnits i lite butiker i tidigare för några dagar sedan också. Och sådär. Men på hemsidan finns den nu. Fowfilly.se att beställa. Sen finns vi i ungefär 17-18 butiker i Sverige. Så där du kan köpa den. Uh, vågar inte säga nu på rak arm vilka det är, för det är flera cykeln och jag har inte bra koll. Men det är lite olika Ikor och, eh, och Hemköp. I Halmstad finns vi, sen fick vi på, finns på Hemköp, Ika i Solna i Stockholm. Mm. Och vi är på väg ut till flera butiker, för jag vet att många eh, som vill testa de här kanske inte vill lägga en beställning första gången de testar. kanske vill gå till Ika och köpa en, testa den, om ja, det här gillar jag. Och sen kanske man lägger en beställning sen, eller man, man, man köper fler helt enkelt. Men till er som vill testa, så finns den att beställa på Fowfill.se. Äh, vart du än befinner dig äh, i världen så kan du beställa en sån. Ja. Och äh, blåbärspajen, riktigt nice. Och, äh, om ni testar den får ni jättegärna skriva ut mig på Instagram äh, vad ni tyckte om den. Äh, ge en review, feedback om ni vill ge det. Jag lyssnar och läser, äh, jätteintressant. Och äh, om ni lägger upp en story och taggar mig så kommer jag reposta den. Så blir det grymt. Så ja, Skitbra. nice. Skitbra, ja. skitbra. Uh... Då har vi den. Och vi har lite andra grejer. På tal om Fofil, nu ska jag ska bara ja, säga lite, sure. droppa lite mer bars här tänkte jag. <laughs> uh, på tal om Fofil, uh, vi hade ju matlådor innan. Mm. och Jag vet att det är många som har frågat vad de har tagit vägen. För vi tog bort dem för typ ett halvår sedan ungefär. Uh, vi håller på att ändra leverantör när det kommer till matlådorna. Matlådorna kommer komma tillbaka, men vi kommer köra fryst istället för färsk mat. Mm. Och då kanske du eller ni som lyssnar undrar varför då? Färskt är ju bättre och fräschare och allt vad det är. Vad tror du? Är färsk mat fräschare än frysmat? Grejen med färsk mat, som jag avskyr, är ju att man känner en jävla press av att man måste hinna äta det. Mm. Är den fryst så kan jag, jag kan vänta i en månad innan jag käkar mm, det. Mm. Så att det är mitt svar. Alltså fryst håller väl, ja men är det inte 12-14 månader? Något sånt där. Alltså om du fryser in någonting, så du kan äta det. Alltså det. Det är ett år i alla fall. Kan det vara alltså, det? Min känsla är att du kan vänta hur länge som helst. Exakt. Men jag, jag har inga facts. Men det jag känns jag som... har haft maträtter eh, och allt vad det är som har varit frysta i typ ett och, ett och ett halvt år. Sen jag det och jag har inte blivit magsjuk. Men det jag tänkte komma till är att det var problem med färskmaten för att vi kunde inte leverera till hela Sverige. Eh, det var främst eh, Stockholm och Uppsala. Göteborg, Halmstad och sådär. Um, jättemånga i hela Sverige ville ju testa det där och det gick inte. Det var några butiker som tog in det och det var lite så här. okej, okay, lyckas inte vi sälja det här inom tio dagar så måste vi slänga det. Mm. Och Det är en risk att ta in det i butiken då om det inte säljer. Tar man in en frysvara så kan det ligga där i flera veckor, någon månad till och med, det är fine. Um, och ärligt talat så är skillnaden är att du måste värma maten någon minut längre. Det är ja. enda skillnaden. Nej, nej, exakt. Så, och det, är, det är lättare för färsk mat att bli dålig om man blir magsjuk. Det. Det, är, det är inte alls samma risk när det kommer till frysmat. Egentligen ingen risk alls. Så Frågar du mig så tycker jag det bara finns fördelar med det. Vi kan leverera det eh, runt om i hela Sverige utan problem. Vi, fler butiker kan ta och så vidare. Och, eh, så det är det jag håller på att jobba med nu. Mm. Eh, och har gjort väldigt länge. Och Sen släpper vi faktiskt en annan grej som inte är den klassiska matlådan. Men det är ändå liksom ett matalternativ som är det finns inte i Sverige. Du vet vad det är. Jag vet vad det är. Och jag tror det här kommer att bli så grymt. Det blir en banger. Mm. Och det här har väl hållit på med i alltså det är över ett år. Mm. Det, och Vi tänkte att det här skulle komma ut nu till uh, men i slutet av förra sommaren hösten. Men uh, allt har tagit längre tid. Uh, det har varit alltså, inflationssiffror och så vidare. Saker blir dyrare, och man ändrar om priser. Vi har testat olika typer av recept. och så vidare. Väldigt mycket fram och tillbaka. Jag har varit i Skåne och testat grejer. Jag har varit mm. i Örebro. Alltså mycket grejer att testa. Men nu fick vi faktiskt en sampel för några veckor sedan. som var riktigt nice. Men väl fortfarande på lite fram och tillbaka. Så, spännande. Ja, nej men så det, det är mycket grejer som kommer. Fowfill är ju inte bara proteingrat. Det är ju mer än så. Absolut. Så um, nej Det ska bli kul det ska bli kul att se vart vi hamnar med det här. Och Om du vill beställa lite proteingröt från Fofil så använd koden sampet 10 vid kassan så får ni 10% rabatt. Jag har glömt att säga det några gånger och folk har lagt beställningar och, bara och sen sa jag det efteråt. Och bara, så jag säger det här nu. Om du lägger en beställning, använd koden sampet 10 10%. Det är inte värsta procenten, men det är ändå någonting. Mm, fan vad nice. Eh, ja. På tal om livsmedel, har du en dosa med mig eller? Just det, nu går vi direkt från protein till snus här. Ja, ja vi har ju våran eh, veckans snus kan vi kalla det. Ja, men ja. lite så. Ja, eh, börja med din. Har vi den här? Oh my god, jag förstår precis varför vi köpte den här. Ja, du förstår Kapten. Hedra gudfaden. Oh my god, mm. cool. Ja, den är cool. Den, är ju, den har ju några veckor på nacken för att eh, jag köpte den för väldigt länge sen och den har jag haft i åtanke Den är öppnad. Till dig. Den, är öppnad. den är öppnad. Vilka roliga priller. Eller såhär nyansen på den, Försör Ja dig. exakt, det kan inte vara för att de är lite torra då Hur ja, jag vill, jag alltså, du den är typ så här gul. Ja. och det är typ smulor i den. Ja den är, kan, kanske är lite gammal. Men jag tänker, mm. du gav ju mig en dosa med sex piller förra avsnittet så att ja, den var Om du får liksom, någon som har gått några veckor för länge så Kapten, ja. Jag, känner, mm. jag, jag tror jag köpte en annan typ av kapten uh, för många år sedan. Mm. Kommer inte ihåg Men okej, okay, vad är det här för smak då? Nej men det är väl någon... Uh, det är en... någon original, så jag antar att det är bara är någon grejer. här. Algetoner ja. kanske. Jag börjar för lite ont i ryggen Joppe. <laughs> Och det kan bero på att det gömmer är... sig någonting här bak. Jag kanske har sett den här på kontoret här nu, senaste tiden. Men det är då en... En liten större dosa. Oh my God. Det är någon all white. Det är 400 prillor i den här dosan. För er som lyssnar här nu så sitter jag och håller i en megadosa här. Mm. Jättestor är den. Den är, ja, den är lika stor som ditt huvud. Ja, ja det är den verkligen. Så ta den ja. och så får du öppna upp den så tar du en lite ta, ja, men Ta två jag skäms inte. Måste lägga ner mikrofonen. Ja. ja, där ja. Där fick du upp den. Snyggt. Ja. Här, oh, ja du kan ju bada det är här. Grejen med de där prillorna är... en jävla är... knuff i doften här. Ja jag vet, luktar extremt mycket. Det som är lite tråkigt i det här är att de där prillorna är jättesmå. Ja. Så du får ju typ ta två stycken och, och trycka upp dem så blir det typ en ja, prilla. Typ en lunka som jag brukar köra. Ja. Det där är väl någon... Eh... Ja, vad, är för, vad är det för smak på den här? Jag vet inte. Det är, är lakrits ja, ja exakt. Ja, ja, mm. okej. Okay. Oj oh, jäklar vilken rackare. Ja men fan nej, tack! Då ja. har jag 400. Då, ja då har du 400 och... piller. Jag har tagit lite av den också. Ja det syns ju inte eftersom det är så jävla många Ja, här. Nej precis. Så precis. Har det har du gjort taktiskt. Ja men du kanske har typ 390 piller där någonting. Schysst. Ja Schist. varsågod. varsågod. Snäll. All right men, då. Men nu har vi kört veckans snus. Veckans Big Brain Joppe. In på den, kör nu. Oh shit, jag Har du varit, har du varit ja. smart? Ja så här. jag, jag sa det här till dig att jag, jag fick en, jag hade en big brain moment mm. igår. Mm. Mm. Och jag kände så här. min hjärna har växt 75%. Aha. Alltså den kändes enorm. Ja. Men efter någon timme eller två så kändes det som att ah, det kanske inte var värsta grejen. Nej, nej, låt Men ha. så här var det, jag skulle ta en pvo ja. Hälla ner i min vattenflaska. Ja. Men liksom, minningen i vattenflaskan är ganska liten, den är mindre än skopan. Mm. Ser jag på mitt skrivbord, jag har papper där. Mm. Jag viker pappret på mitten och häller liksom skopan i pappret så att det blir som en rutschkana, oh. så att bara glider ner i, oh. i liksom flaskan. Som, ja, som en tratt? Ja, som en exakt. Oh. Och jag tänkte så här: att jag kommit på den här kreativa idén är helt otroligt. Vet du vad? Jag ger den. Det var bra. Det var mycket. Den var, fan bra. Mycket. Den ja. var bra. Hade ja. jag gjort samma sak så hade jag sagt den här. Ja, ja. Ja jäklar, den var bra som fan Ja, Har alltså. ja. ja, du ja, någonting att ge mig eller? Så här, jag vet inte om man hör det på mig men jag är fortfarande sjuk. Uh, ja, alltså, senaste veckan, Alltså ända så vi filmade förra avsnittet, jag har suttit hemma och, och, och lakat i mitt rum. Jag har varit sjuk, jag har inte orkat göra mycket. Nu har vi varit här på kontoret typ, idag och igår. Uh, för jag har bröstat den och känner mig lite bättre. Så alltså, jag har inte kunnat göra så mycket big brains i mm, mitt rum. Nej, nej. Äh, men om jag får klura <laughs> ut någonting. Det här kommer bli bra alltså. Ja, hmm, Måste vi tänka här och använda hjärnan. Ja. Äh, jag är ju snöat som fan senaste dagarna. Okej. Jag har mycket här i Stockholm. Alltså otroligt mycket. Ja. Så jag och Theo skulle dra iväg hemifrån. I, igår och det var asmycket snö. Okay. Och jag har ju två bilar. Ja. En BMW 320 och jag har en rs 7 ja. <laughs> Och jag vill inte lägga mycket en mil på rs 7 nu när det är vinter för man vill hellre lägga vet på sommaren. Så det är så här. Okay. Men jag skiter i, jag åker ju rs 7 hela tiden för den är fucking nice. Ja, ja. Uh, men Theo bara, fan du borde börja tänka lite smartare och ta BMWn lite oftare. okej. Okay. Så vi skulle inte stanna igår, vi drog hit till kontoret där vi är just nu och allt vad det Han bara, ta BMWn. Jag bara, bara fast nej. Det kan jag fan inte göra. Det är så jävla mycket snö. Och BMWn, den har inte dubbdäck, den har all around-däck. Men rs 7 den har dubbdäck. Så vi tar oh, den. Här. Alltså, ja den här var bra. Ja, jag trodde att... för, du, du vet, alltså för er som inte hänger med här nu, jag bor långt ute i skogen och det är en halv mil upp till stora vägen, alltså vi kallar det för Nania vägen, Alltså Det är så kringelkrokigt och det ligger bilar i diket hela tiden. Alltså all around-däck där, mm. tvåhjulsdrift. Nej det är extra förlåt. Ja. Så ja. det är fyrhjulsdrift. Men ja, ändå. Ja. Jag hade nog hamnat i diket. Grejen är att jag trodde att det skulle leda till att din big brain var att du valde att ta BMWn istället för rs 7 Det här, okay. här leder inte till någonting bra. Men sen när du sa att du hittade en anledning till att ta rs 7 så köpte du ja. den. Alltså såhär, jag, jag tänkte först om ja det är klart att jag tar BMW och fan, det är så här, ja men Om det är typ fint väder och bra väglag och det är en fredag liksom, och då tar jag RS7an. Liksom, nice att köra. Nu är RS7an låg, den har en frontläpp som är jävligt låg, jag slår i all och allt vad det är. Men nu är så här, nej, tar jag BMW'n då kommer jag hamna i diket. RS7an har mm. bra dubbdäck, eh, quattro och allt vad det är, så den kör vi. Ja. Och jag bara, det är sant. Du, eh, när vi snackar om, om bilar alltså. Mm. Både du och jag, vi gillar ju bilar. Oh, eh, alltså. Ja, Jag äger ingen egen bil, men av nyfikenhet så är man ju och kollar ibland sådär på vad, vad ligger för bilar ute och sådär. Mm. Och, mm. Vad kan man tänka sig? Och, och så drömmer man sig iväg lite. Och jag märkte en sak som bilhandlare gör. Som är fullständigt obegripligt. Och om det är någon bilhandlare som lyssnar på det här så får de gärna förklara. Mm. Men jag är inne på några annonser. Okej, här. Nu har jag framför mig en Porsche Cayenne Turbo GT Coupé. Mm. 2022. Ja. Den går ut för 2,2 miljoner. Mm. Och den första grejen som jag stör på är att de använder begrepp som ingen någonsin kommer förstå vad det betyder. Alltså så här. Så här har vi eh, vi har DAB radio. Okej, okay, tack för infon. Det är alltså utrustningslistan som jag läser. I-Karl e och B-Call. Säger det någonting? Nej. Klimaktronik. Alltså klimatanläggning kanske, men vad fan? Ja, men det är väl att det är att varje stol har väl typ en enskild Klimat... Ja, Men klimatronic behöver man kanske inte skriva. Nej, men, det är... nej, men okej. Men det, det är alltså späcken heter väl Eller vadå? Det... Jo, ja visst liksom. Men alltså så här, det, det säger mig ju ingenting. Nej. Att den har e-call och b-call. Nej, det vet jag inte. Två plus två stolar. Okej? Okay. <laughs> vad <laughs> ja, ja. Alltså såhär, här uh, Porsche Entry and Drive. Ja, ja, det är väl någon, någon konstig liksom späck. Men här kommer det som jag stannar ännu mer på. Nu läser jag utrustningslistan på en Mercedes AMG 2022. a uh -huh. Elhissar! Alltså att den har elektriska vindrutor. Står det på riktigt? Elhissar står det. är 2022 AMG. Och sen här, men, ABS. Men, men, men det måste ju vara stolarna de menar? Nej, nej, elhissar. Alltså elhissar för fönstren. Ja, ah, okej, okay, ja. ABS. Ah. ABS, det är din Mercedes AMG liksom. Anti-spin, anti-sladd. Ja, jag hoppas jag fan att den har. Larm. Och sen avslutar de med med mera. Oh. Och då med mera? Om de skriver elhissar, då kan de ju lika gärna skriva allting. De kan ju skriva fyra hjul har bilen. Tack som fan för den liksom. Eller? Fattar du? Oh, det, alltså, det, oh, det, här, det, förstår det du kul. att de lägger ut allting som bilen har när det är liksom klart som fan. Men måste, har... de måste ju tänka att folk som kan noll om bilar som tror att ah, det kanske inte är elhissar eh, eller eh, ABS i alla bilar. Men ja. nu skriver ju det så får vi hoppas att det kommer någon retarded gubbe här som har pengar och köper en AMG. Men Grej... han gör det bara om det är ABS. Grejen är att det blir ännu konstigare när det är en bil för liksom en miljon plus att de skriver ut elhissar och ABS. Ja. För att det lär ju vara någon som gillar bilar som köper. Ja. Eller? Och jag tror att alltså, den logiska förklaringen är ju att de bara försöker eh, liksom mjölka ur utrustningslistan så att det ser ut som att den är fullspäckad. ja, ja, ja. Det, är Men det är klart. Där... Jag tror det är det. Yeah. Alltså 80% är ju ultra ultra standard. Alltså, ja. Ja, det, det går den än så få utan ABS och, och elhiss? Alltså, Självklart inte. Nej, nej. Nej. De hade lika gärna kunnat lägga till, den här fyra hjul. Mm. Den här fyra dörrar, bakluckan ingår. Den har ratt. Den har ratt, ah, ja exakt. Den ah, men <laughs> det är ju på den nivån. Och det, var bara, alltså, det var bara en sån här grej som jag bara snappade upp. Bara, såhär, vad fan, ja. det där. Alltså bilbranschen är ju jäkligt speciell har jag kommit fram till. Det är, alltså bara för att du har pengarna och vill köpa en bil så betyder det inte att du kan köpa den bilen. och Det är så mycket det känns som att det är så mycket pengar under bordet eh, inom bilbranschen. Oh, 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 otroligt, det, det är en liten eh, fuffelfiffens ja. Ja men verkligen. Det är, jag vet inte vad. Och det är, Folk fifflar med miltal på mätarna och grejer. Alltså, det är sjukt. Alltså, jag ska absolut inte nämna några namn eller någonting nu, men jag har hört av några, några säkra källor att alltså, typ, hälften av alla sportbilar du ser, Porsche, Lambos, Ferraris och allt vad det är mm. på vägarna här, ja. har fifflat med miltalen. Antingen så har de låst miltalen helt, eller så har de gjort så att eh, den stiger bara med 10%. Så när du har kört 100 mil så står det att bilen har kört 10 mil. Så så det, vi... finns, det finns en sjuk teknologi idag att du kan ändra om i bilen så här- så att de kan inte se det sen när den ska servas och allt vad det är. Ja, så, så du menar att när jag ju kollar då på mina framtida sportbilar, mm. att hälften är ett fejkat ett miltal? Så här, det är det jag har fått höra. Ja. Sen vet jag inte om det stämmer. Alltså om du köper den av en person som är en person som du vet kanske inte skulle göra något sånt där, vi mm. säger att du ska köpa en Ferrari. Ja. Den har en ägare, det är en gubbe som är 60 bast och han har haft den i fem år. Han kanske inte har fifflat med miltalen. Man vet aldrig, men... men ja. hur fan skulle du fiffla med miltalen på liksom en, en ny bil? Det är de det är jättelätt på. Är? Alltså, alltså, det är en dator. Du går in och bara Hackar den liksom. Du kan hacka den, ja. ja, ja. Åh, det, det går att göra allt. Men många säger att äh, men de kan se det i systemet och allt det där. Vissa säger att nej, det här går inte att se. Så här, jag tror 100% att det finns massa Var du kan använda och fiffla med miltalen utan att det syns. 100% och jag lovar att det åker runt så många sportbilar där de har så låga mil, men egentligen har de mer. Jag, jag var nära på att köpa en rs 7 Mm uh, som innan, alltså den jag köpte nu då. Som, eh, jag skulle precis ringa och säga att jag vill köpa den här. Och sen fick jag höra av några polare som känner folk som har bilfirmor och allt vad det är. Nej, köp inte den. Den där är sönderfifflad med miltalen. Den har egentligen gått, vad var det, 6000 mil? Men det stod att den har gått typ, vad var 1 eller 2000 mil? Så alltså, det, det finns. Jävligt läskigt. Samtidigt så är det såhär, alltså om jag hade ägt en, eh, ja men en rr 6 eller en Ferrari eller vad fan det kan vara. Det är inte så att, om, om vi säger att jag kör 2000 mil. Mm. Den som köper den skulle aldrig märka om den egentligen gått 4000 mil. Nej, det är ingenting som märks. exakt. när det kommer till de där bilarna som är äh, över en miljon, 1,3-1,5 miljoner mm. plus. Allt handlar ju om miltalen. Mm. Alltså i princip, mm. hur mycket mil har den gått? Det ändrar värdet enormt mycket av bilarna. Så om du då kan åka till någon som kan pilla med dator en liten snabb så ändras ändras att milen går extremt sakta upp. Alltså en 10% ja, grej. Ja. Man vill inte att den ska stå helt stilla. Det är ju otroligt sus. Ja, ja, visst. Uh, men säg alltså 10% grejen. Mm. Alltså 100 mil, så har den gått 10 mil och sådär. Det, jag tror, det är nog många som gör det Det kostar typ ingenting att hända det. Så det... Ja, jag kan tänka mig att folk gör det. Det jag försöker säga här är att man vill ju helst... Alltså, det, är så här. det jag nämnde nu det där med miltal och allt vad det är. Mm. Det, det, det är typ bara när det kommer till ja, men alltså dyrare bilar. Ja. Så när det kommer till såna här dyrare bilar, man vill ju helst köpa nytt. Mm. Och det är inte alltid du får det. Jag har ju snackat så jävla mycket om, Porset, jävla om Porsche, att jag vill ha en Porsche. Jag har snackat så fan med dig om det <laughs> ja. och vad det är. Min dröm är ju att få fabriksbeställa och jag får späcka en helt egen 911. Ja. Det är nästan den nivån jag kan ta vilken 911 som helst nu. Ja. Men så här, drömdröm dröm är ju GT3 RS. Nya, jag tycker den är helt jävla brutal. Jag vet vad du tycker, vi kommer till det snart. Mm. Men den är, den är lite för dyr just nu. Om jag ska vara helt ärlig. Det är, det är lite för mycket pengar när det kommer till en bil. Uh, men gt 3 alltså bara gt 3 alltså utan RS Ja. Alltså den har inte jag kört nu eller ens åkt med i, men jag, jag har ju kört GT3 Clubsport, Sport, uh, den förra generationen och allt vad alltså, det är. Det en sån jävla nice bil och den är ändå, den är dyr, absolut. Men det är inte GT3 RS dyr och det är inte sån stor skillnad på den om du inte ska köra bana med den hela tiden. Nej så jag säger det, det är min dröm. Om det är någon här på Porsche som lyssnar på det här och kan fixa en slott till mig på Porsche 911 GT3 till sommaren 2024 så finns jag här. Uh, nej men alltså Ärligt talat, det är, jag tror inte folk förstår det. Oavsett hur mycket pengar du har, om du kliver in på Porsche och bara “tja, jag vill köpa en 911”, uh, ja, vilken som helst, typ mm. eller ja, en GT3 speciellt, då. de kommer säga nej. Du måste bygga en relation med Porsche, du måste köpa massa ja. bilar, alltså börja med Cayenne, sen Panamera och allt vad det är. Du måste köpa typ en 5-6-7 <laughs> olika bilar. Ja. Tills du får köpa 911. Och om du köper en Porsche och säljer den inom 18 månader mm. till någon annan än Porsche, så blir du blacklistad från Porsche och får aldrig mer köpa en Porsche. Av dem. Men det där är ju... Jag hatar när företag gör sådär. Och, så här, det finns ju en anledning till att du vill Eh, köpa från, liksom direkt från fabrik, späcka den själv. Mm. Och det är ju delvis för att den är, och det största anledningen antar jag, att den är billigare. Mm. När du köper direkt från företaget. Exakt. Och anledningen till varför den är dyrare på marknaden är ju för att du kan ju gå undan, gå förbi hela den här kön och skapa en jävla relation med Porsche. och Avslipa, och slippa vänta ett år på bilen och allt för det Ja men exakt. Och, så att så här, det finns ju en anledning till att bilhandlare kan trycka upp värdet 20% mm. på en bägad bil dessutom. Ja, det är det. Alltså jag, jag har späckat en, en GT3 som jag vill ha. Den, den gick på typ 2 miljoner, 250, 000, något sånt där. Med de späcksen, jag, jag ser sådana bilar som ligger ute med 600-700 mil på sig för typ 2,7-2,8 miljoner. Mm. Och, exactly. och det är så här, alltså jag tänker inte betala de där pengarna när jag inte ens får välja spexen på bilen, jag får inte välja färg på bilen Den har gått 700 mil Någon annan har haft den, alltså det är så här. det är så mycket, nej, nej nej, och, nej, jag vet, och jag, jag hör vad du säger och, så här, eh, jag sitter ju typ i exakt samma situation fast med en klocka som jag vill köpa Jaha Och där det också så här att jag kan, ja jag kan köpa klockan Bäggad. Ja Men då får jag betala 30% mer Mm Och väntan att köpa den ny. Det är den här 30% Förstår du? Ja, ja, ja. Så Exakt. vissa tycker att det är värt att köpa den för 30% dyrare och inte vänta och få den direkt. Men du får köpa den? Eller måste du också stå, alltså är det så här alltså, slott, så är det att du måste köpa andra klockor innan för att det, få köpa det är den? Det blir så jävla grej. fiffens bransch alltså. Alltså undrar någon... hur mycket pengar det är under bordet att fixa en slott med, Fixa en 11, Fixa den här klockan? Fixa den här det, det måste vara mycket alltså. Men, men jag menar, för, för den här klockan som jag Liksom är ute efter så är det ju Där, där säger de ju att det finns en, en väntelista Ja, sådär. Men, Vad är den på då? Hur lång är den? Pff, alltså, och det där är också, alla säger olika. Det kan vara Vissa kan säga tre månader, vissa kan säga mm. fem år. Mm. Och vissa säger fem år för att det betyder att du får aldrig köpa den här med din historik. Du måste ha köpt Fan, smycken i våran butik för liksom miljoner innan du får köpa den här klockan. Och det är därför det är så här... Ta typ en, ja, men en Patek Philippe Nautilus eller en AP, en sån här Royal Oak. Mm. Ja, köper du en beggad, då får du hosta upp kanske minst 100% mer än vad det kostar i butik. För att det är så jäkla svårt att få tag på den oh. i butik. Och jag, jag, jag hatar det där. Samtidigt så är det ju liksom, när jag köper den klockan så vet jag att den också behåller ett viss del av värdet. Ja men det är ju det som bygger värdet på dem tror jag. Ja. Alltså om vem som helst bara kan gå och köpa nya grejer, alltså då, ja exakt. När du väl lyckas få tag, om du lyckas få tag på den där, jag tror det kommer vara en jävligt mycket godare känsla än om alla bara hade kunnat beställt sådana där på löpande band. Självklart, det är därför man också vill jag menar, en av anledningarna till varför du vill ha den här GT3an, Porschen, mm. är ju för att du vet att du kan ligga på en mil på den och sälja den dyrare. Mm, för att exakt. den är pass eftertraktad, och det, gör, det skapar ju typ av pirr i kroppen. Ja. Eh, så att, man kan hata på det, och det gör jag. Och jag. Eh, jag tycker att det är äckligt. Alltså, jag, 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 jag är 50-50 liksom, på det där. Jag tycker både det är nice, men ibland så hatar jag det. Det är, det är någonting däremellan, jag kan det inte riktigt bestämma mig. Mm. Jag vet inte. Nej exakt, det blir ju, det blir ju så. På tal om, eh, om bil och allting. Jag kan tänka mig att många undrar vad jag skulle göra med min bil. För Jag har ju sagt att jag skulle sälja rs 7 mm. för att det kommer en ny bil i mars. Mm. Och Jag har inte riktigt sagt vad som har hänt. Men nu kan jag lika gärna säga för det kommer inte bli av. Uh, min tanke från början var att jag skulle sälja RS7an typ i ja, december, januari. Mm. Nu alltså. Uh, men... Uh, för att Marcus Dubois, eller Duba, sorry. Dubois. Marcus Dubois. Han, han, hade, han fick en slott på en, eller slott, alltså det är inte jättesvårt att få en slott på den dagen. Men han har fabriksbeställt nya BMW M3 Touring som skulle komma nu i mars. Ja. vi är i mars månad nu. Och han vill inte ha den längre. Så då snackade jag med honom och då sa men fan du kan ta över min plats. Mm. Jag bara, fan vad nice. Och jättebra späckat, Typ exakt så späckat som jag vill ha den. Mm. Jag bara, det här är ju hur bra som helst. Då säljer jag rs 7 nu, jag har lagt på typ 800-900 mil på den, eller vad det någon sån här? Och, ja, men nej, 700 mil typ på den. Säljer rs 7 nu, går typ plus minus noll på den. Och Köper Och så får jag BMW'n i mars. Ja. Så har jag, testar jag BMW M3 touring nu under sommaren och grejer. Fan vad kul. Skitbra plan. Ja, jättebra plan. Tills jag började märka att den här kommer inte komma i mars. Nej, såklart. Den kommer absolut inte komma i mars. Uh, och, uh, och jag började tveka. Jag, bara, fan, vad ska jag? Alltså, jag älskar rs 7 Det mm. är den bästa bilen ja, jag har haft. Jag, alltså, jag älskar den det är, också. Det är inte ens min. Nej, nej men den, den är ju så jävla nice. <laughs> den är snygg, den har utrymme, den, den har äh, prestanda, den har allting. Så jag bara, jag vill inte sälja den här. Men samtidigt, så här, desto mer mil jag ligger på den, desto mer kommer den gå ner i pris. Ja. Men nu, typ senaste uppdateringen av det jag fått, är, allt är jävligt oklart. Sen sa de typ, de sa april, de sa maj och sen sa de kanske juni. Nu verkar det som att den kommer i höst slash vinter. Mm. Jag har ingen aning, det kanske blir tidigare. Men det är så här, jag, jag vill jättegärna ha en rolig bil under sommaren. Och jag tänker inte gå där och vänta på att den kanske kommer under sommaren. Och sen så, Nej. jag bara går och väntar på någonting som mm. aldrig kommer. Typ. Alltså så här, förstår du? Och, och sannolikheten att det kommer tidigare. Är ju betydligt mindre än att den blir uppskjuten ännu mer. Ja, ah, ja. Ah, äh, det är det. Och sen, man vet inte. Det, det kanske kommer någon, någon rik upp och betalar någon summa. Och bara, jag vill ha nya m 3 och jag vill ha den nu liksom. Ah. Okej, okay, och då säljer jag min plats till någon annan. Alltså, så här, man vet aldrig. Nej, det, det är nej. säkert någon sån där skit. Alltså. Så jag sa det, jag, jag vill inte ha den längre. Ja. Jag sa det bara för några veckor sedan. Jag vill inte ha den längre. Så nu är jag bestämt mig för att jag kommer behålla rs 7 Jag kommer ha den hela våren. Jag kommer ha den hela sommaren. Och sen får jag se hur jag gör efter sommaren. Mm. Um, jag ska kriga för att få beställa en ny Porsche som kommer till nästa sommar. Alltså det Alltså Jag kommer kriga. Kan du föreställa dig i ditt huvud, dagen där du får köra eh, Porschen för första gången? Alltså så här. Nu har jag, kört, jag har kört GT3 RS, jag har kört GT3 Clubsport. Sport. Alltså det är en sjuk känsla att köra den bilen. Den är, det är den bästa bilen jag har kört. Mm. Jag har kört Lambo, Ferrari, allt det där. Ja. Porsche, mm. det, det är grejer. Ja, det är Men... Eh, det är någonting av att köra andras bilar eller en bil du själv inte äger. Det är inte samma känsla. Mm. Typ när jag köpte rs 7 jag har kört RS-bilar och grejer innan. Men det är så här, det, man har en känsla av att ja, men det är ändå inte min bil. Liksom. Det är som att man... får en så låter? Ja. Nu, nu, mycket pauser i det avsnittet här. Men nu, nu skottar de snö här. Ja, på innergården. Men jag, jag minns där vi var. Uh, du frågade mig om jag kan föreställa mig känslan ja. av att när jag sitter och kör den här så här, innan jag köpte rs 7 så hade jag kört RS3, RS 6 grej. och lite grejer. Och det, det, är så här, det var skitnice, jag var jävligt nice bil. Men som sagt, känslan av att det här är inte min. Jag, jag kör den här nu i 20 minuter, en halvtimme och sen kommer jag hoppa in i min vanliga bil. så här, Det här är inte min bil. Så det, det är... Men när jag hade rs 7 det var så här, jag kan gå ut tre på natten och köra den. Ja. Jag kan dra iväg när fan jag vill och köra den exakt hur jag vill, när ja. jag vill. Och jag vet. Ja, är det 70 då ska man hålla 70 allt det är. Klart att man, ja, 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 ja. Men alltså du fattar grejen. Ja, ja, visst. Det är en helt annan grej. Alltså glädjen är... Okej, okay, om du får köra någon annans bil. Ja, jag, jag har ju då, kört in LS7 Ja, då har man kanske... Då har du då har 40, 45% glädje. Ja, nice. Ja. 45%, 45% procent, ja, då har 45% glädje. Ja. Men det fylls på. Ytterligare 55% procent ja, det är så. när du vet att det här är min också. Ja jäklar. För men, det, men då kan det är... du göra matten. Eftersom du har kört en liknande bil. Ja. Och så lägger du på 55%. Procent. Ja jävlar! Ja. Joppe, big brain! <laughs> här! Jävlar vad sjukt! Det matte och procentenheter ja. Alltså vänta, jag är jag här <laughs> Vad fan händer? Ja nej exakt. Och, exakt. Så här. Och så jävla nice som det var när jag körde den. Och då... Ja, när jag körde RS sen satt ägaren av bilen satt bredvid. Då. Men han sket i Han sa hur, kör hur du vill och allt vad det var. Och sen när jag körde klubbsporten, då var det jag och Daniel. Så vi körde som idioter. då Men, <laughs> men samtidigt, var det var så här. Det, det är inte min bil. Händer någonting, då blir det ett jävla liv. Så, men ja, alltså jag tror det, det, det kommer att vara så jävla nice. Alltså. Ja, alltså. Ja. Det kommer att vara så jävla kul. Ja, för mig med. Det är det som liksom... För mig med. Nej men det, det, det är ju så, det är ja, så underbart att, att jag får... Alltså så här, hur ska jag förklara? Jag lever ju lite genom dig på ett sätt. Alltså när du köpte din liksom RS7 och var liksom så jävla nöjd med den. Så dels är jag otroligt glad för din skull. Och jag blir ju glad liksom bara shit, så Sampa har köpt en RS7. Och sen så får man provköra den lite. Mm, mm. Och, och sen så dagen du köper din Porsche så kommer jag också bli otroligt glad för din skull. Och att man man får liksom dela den här glädjen lite. Ja, ja, ja. Vad jag menar? Ja, jag förstår, Så att jag förstår. får ju, eh, Jag ligger ju på lycka på mitt liksom, lyckokonto mm. när det går bra för dig. Ja okej, okay, jag fattar. Så att eh, jag hade, ja. Slutsatsen är att jag hade ju inte varit lika lycklig utan dig. Nej, exakt. Ja, för att jag lever liksom igenom det lite. Ja men det är ändå fina ord. Ja, ja, ja men det är kul, det är kul att höra. Det är kul mm. att höra. Ja men en vacker dag då, Joppe, då, då, då kommer vi glider runt där. Du kommer gasa. Ja, en GT3. Mm. Så vi får hoppas att det är någon som har, som har en slott som inte vill ha den längre och bara men du kan ta den. Just det. Eller något sånt där. Som man gör? Eller? Ja, något sånt där. Men du vet. Eller så här, det är mycket också att eh, typ Emil Stegfeldt, han har ju köpt en eh, ganska nyligen, en eh, 911 Carrera GTS. Då var det en kille som hade beställt den och späckat den allt vad det var. Den skulle komma om, jag tror bara var om några veckor. Och mm. sen hoppade han av. Jag vill inte ha den här längre. Eller jag vet inte om han inte hade råd. Eller, alltså jag har ingen aning vad det handlar Nej. om. Men, så Då fanns det en öppen spot. Men då var det så här, vill du köpa den här för inköpspris, eller inköpspris, alltså för, för det späckade priset? Ja. Uh, men då är det de här specsen och den här färgen och allt vad det är. Ja. Uh, och då säger man, ja, det gör jag. Det är ju en deal, för Det är en asfet bil mm. och den hade ju bra specs. Ja. Så, sån, sån tur kan man ju också ha. Så nej, vi, vi håller tummarna. Vi håller tummarna. One day you may som Rich Piana hade sagt. Mm. Rest in peace. Rest alltså. in peace Rich. Ja, fan, på tal om Rich Piana <laughs> alltså. Du vet, jag minns den dagen han dog. Och jag satt i mitt klassrum och hade kemi. Eh, var det här... Under gymnasiet. Det var under gymnasiet, exakt. För jag jag tror det var, det var typ vi... tvåan kanske på gymnasiet? Ja, mycket Kandonauer. möjligt. Mycket möjligt. Och jag får upp ett inlägg av, gissa vem på Instagram? Vad Gissa? Ett försök Louis Marco. Ja, Louis Marco. <laughs> Rich Piana är en... Äh, ja, det de, de är en, en gorilla inom bodybuilding. Alltså riktig gorilla verkligen. Mm. Och han är... Skön som fan. Äh, riktigt skön kille. Han tryck allt som gick att trycka. Han hade olja i armarna och allting. Och en av de tidiga med att äh, vara helt öppen med... Det som han tog också. Ja, alltså, hade han suttit och dragit fejknät i kortet där, då vet jag fan. Nej, Men folk gjorde det. Ja, jag alltså, vet. Det var ju så på den tiden att ja. folk sa ju inte även Nej. om man såhär. Ja. Nu kommer folk skriva här. Åh, och så sitter Samper där. <laughs> <"Åh."> <laughs> oh, vi, vet, vi vet ju det. Vet ju ja, det. Ja, men okay. hur som helst. Rich Piana. Alltså, det låter sjukt att säga att den mannen har motiverat en så här, för att, vadå, hade du han som förebild som trycker allt men Jag inte hade inte han som förebild, men legit nu. Han fick mig att käka mer mat. Det, det var ju, exakt, det var ju det han uppnådde. Ja, eat fucking more. Eat more. Bah, åh, säger du att du inte pallar käka mer, att du inte gainar, mm. ät mer då. Problemet för mig var att jag behövde inte höra det. <laughs> <laughs> ät mindre. <laughs> <laughs> exakt. Ja. Nej, jag, jag hör det exakt. Och det så här, när, när folk eh, frågar typ, ja men hur, jag kan inte gå upp i vikt. Mm. Då är det bara att citera Rich Piana. Ja. Alltså, om du tror att du äter tillräckligt mycket, så ät mer. Ät mer. Alltså, Nej, men alltså på riktigt, mer. ät mer. Det, det, det är ju så enkelt det är. Mm. Han hade ju en serie som hette Bigger By The Day. Där det egentligen var en, en vlogg typ i hans liv. Han la upp varje dag tror jag. Mm. Skitlänge. Jag följde den här serien alltså, varje dag på Youtube. Där han eh, visar vad han käkade till frukost och allt vad det var. Hur han tränade, vad han tränade och allt vad det var. alltså Jättebra tips. Alltså på riktigt. O mm. Oavsett om han trycker sprutor i skärten och allt vad det är. Eh, så behöver han ju fortfarande äta riktig mat också. Ja. Och det var ju de tipsen jag gick efter. Så, och hans gymtips. Alltså så övningar och allt vad det var. I... Och det ska ju tilläggas att han, han dog ju också till följd av ja. alla sprutor och ja, allt Ja, exakt. Eh, han det... kolavippade ju till slut. Av hon... Alltså jag hans honom. bröllop. Ja, det var alltså, det, det löckaste jag <laughs> någonsin sett. Alltså det var ett gäng som gick där i kostymlinnen. Ja. Alltså det var inte västar, utan det var som en kostym fast med avklippta armar. Ja, exakt. Och alla var liksom supergaddade och enorma. Alltså det, vi snackar inte att de gymmar lite. De är Men, jättar. Ja, exakt. Ja, ja. Enorma. Mm. Ja, ja, ja. Är helt sjukt alltså. Mm. Och, och, så, och då, de bär han på någon kungastol. Alltså, det är en så jävla alltså. det är så konstig värld. Alltså. Vilka människor. Oh, det nej, sjukt. Alltså, rich piano. One day you may... Vad var det han sa? Five percent. Five percent gang. Det var det hans... Eh, kosttillskott-märket också. Och det han menar med 5%-gang, eller 5% och ja. allt vad det var, det är att eh, 5% eh, lyckas inom, inom deras träning. Var det inte? Nej, det var... Jag vet inte om det var bara inom träning eller om det var overall. Alltså så här som jag tolkade det var att 5% har whatever it takes, alltså what it takes. Ja. Eh, att, att eh, nå typ sin fulla potential. Okay, så alltså det var det. så jag tolkade det. Ja, men det, det, kanske, det var nog mycket möjligt så. Mm. Men eh, ja, någonting om att man, man ska vara de där 5 procenten. Ja. För 95 procent av alla failar eller orkar mm. inte och allt vad det så, Och det vart man på något sätt taggad över. Alltså jag vart det. Jag ja. det bara, jag vill inte vara de där 95 procenten. Jag ska vara 5%. Ja, exakt. Inget annat. Man, man tvingade sig själv att bli en del av de 5%. Ja, exakt. Ja, ja. Jag kommer ihåg, jag vill ju beställa sådana här 5% dunkar och, och han, alltså, hans kosttillskott och allting. Men det ja. var ju, det enda som fanns att köpa i Sverige av honom, det var typ en PVO Ja. Ja, som hette någonting, kommer att ihåg vad den hette. Men Nej. sen var det annars beställa från USA och det gick typ inte och det var svindyr frakt. Eller jag tror inte ens det gick. Nej. Men eh, skitsamma, han är död idag. Skitsyn, jättetråkigt. Men om man ska vara den som är den så är jag ju inte jätteförvånad över att han faktiskt dog. Nej det... det... Han började trycka när han var... Alltså det var svintidigt. Om man ja. var typ såhär 16 17, 16 tror jag det var. Ja, och Något så så sånt där. Sen började trycka in olja i armarna och allt vad det var. Ja, oh, nej. Och jag har ju, jag tror att jag sa det i någon YouTube-film som du la ut. Men en collab som vi aldrig kommer få se, som hade varit mm. den bästa collaben i världshistorien. Är ju hasbulla med rich piano. Ja, alltså det hade sett så kul ut. Det hade sett, varit underbart. Ja, ja verkligen. Men nej, vi ändå, jag är ju lovat att ta fram lite teorier. Ja, just det. Och jag har en teori gällande gymmet. Mm. Och teorin lyder så här. Om du går till samma gym regelbundet. Och väljer olika skåp i omklädningsrummet. Ja. Och framförallt i olika delar av omklädningsrummet. Mm. Så har du någon form av mental liksom störning. Så du menar att jag har det alltså? Väljer du olika skåp i och med det? olika. Nej, nej låt mig förklara mig. Det är, Jag gymmar olika tider. Men vissa av de tiderna så är det så mycket folk. Vissa gånger får jag inte ens ett skåp för att det är så proppat. Det där är inte och, det jag menar. Nej, okej okay Jag menar att är det helt tomt. Mm. Så väljer man ju inte olika skåp, du tar ju alltid samma skåp. Ja, ja. Och sen går du till samma löpband. Mm. Ja, ja, det gör jag, ja, det gör jag. Ja. Exakt, bra. Då, mm. då har vi kommit fram till att du inte är, liksom, ja. har någon skruv Jag säger inte, är det någon som lyssnar som så här: jag tar olika skåp varje gång jag är på gymmet. Och jag tar olika löpande. Ja, exakt. <laughs> så säger jag inte, det behöver inte vara något alltså, dåligt med dig. Jag säger bara att någonting är fel. Du ja, ja, ja. förstår lite vad jag menar. Alltså ja. så här. Eh, ta typ eh, Ja men Anders Bering Breivik. Uh -huh. Han tog olika skåp i gymmet. Uh -huh. Elon Musk. Det där var en ganska grov, grov jämförelse. Nej, men, ja jo absolut, men, nej, men det är bara så som han, jag tolkar honom som person. Elon Musk är inte heller normal. Det är någonting konstigt med Elon Musk. Uh -huh. Han tar ju samma skåp i gymmet. Eller uh -huh. Ja eller vad? Jo men han, han är ju superautistisk, han kan ju inte lägga energi Alltså så nu menar du att man är autistisk om man väljer samma skåp? Nej, nej det menar jag inte. Och jag menar inte heller att om du väljer samma skåp så är du liksom inte, du har inte ryggen fri. Du kan fortfarande vara helt sjuk i huvudet. Mm. Jag säger bara att om du kollar liksom på typ alla riktigt konstiga människor i vårt samhälle, alltså psykopaterna och liksom du vet så här riktigt mm. konstiga människor. Så kommer det vara en överrepresentation av människor som väljer olika skåp i gymmet. Mm. Så att jag tror ju typ att, alltså, du vet eh, på så här, kriminaldokumentärer? Ah, ja. Så är det alltid någon, någon sjuk jävel som det är någon dokumentär om. Mm. Och så intervjuar de alltid någon så här, barndomsvän. Ah. Som ska typ förklara tidiga minnen och Hur tecken han var, på i barndomen att han var, liksom, han var sjuk från början. Han typ dödade djur eller någonting. Och ah. så, här, ah, så att så här, man såg tecken på att han skulle göra något hemskt i sitt liv. Ah. Du hade, mitt argument är att du hade kunnat se, väljer han liksom samma skåp eller olika skåp gymmet? Han var ju väldigt speciell där i 14-årsåldern. Han mm. valde ju olika löpband på, på gymmet varje dag. Och han valde till och med olika skåp. Exakt, ja. exakt så. Du, du, du kan se en bild framför dig hur han ja, berättar sånt där. Ja, exakt. Okay. Och att det, det är någonting som är lite fel. Ja. Att såhär, vad, vad händer i den människans hjärna? Ja, Okej. Okay. Ja jäklar. Alltså så här då. Avsluta med här då. En fråga. Hör du vad jag säger? Jag hör vad du säger. Ja. ja. Det, det, ligger det någonting i teorin? Ja men det gör jag. Det var lite, ja. Du kanske tog det lite långt bara. Men, <laughs> så jag vet inte riktigt om jag, om jag håller med allting där. Men, men jag hör vad du säger. Ja men ja, ja, jag, jag försöker göra ett exempel sådär. Och, ja. och så. Mm. Att det kan ligga någonting i det. Ja, ja men absolut. Har du med ja. mer galen teori? Jag har en till teori. Den är, väl lite, den är väl lite djupare kanske, men teorin är väl så här och jag började fila lite och tänka på den här när vi pratade med Oliver Forslin. För det var ju ett väldigt, så här, både du och han är väldigt framgångsrika och ni kör på var mycket liksom, det handlade om att lyckas och sådär. Och någonting som du ofta hör är ju att man måste ha mål i livet. Så här, jag hade ett mål och det var det enda jag jobbade mot och så här Målmedvetenhet. Mm. Min teori är att mål i livet är inte bra för alla. Och här tror jag att jag passar in. Och jag skulle också säga att du passar lite in där. Och nu menar inte jag mål som att nu ska jag dieta på gymmet fram till sommaren. Det är ett bra mål att ha. Alltså det, det, det gynnar mig. Mm. Men sådana här stora mål i livet skulle få en negativ effekt på mig. Okej. Okay. Ja, men tänk dig så här. Man ska köra liknelse. Tänk tänkte eh, att du kör en eh, Mustang i USA. Liksom. Raksträcka. Det är en människa som är bra, har ett långsiktigt mål och bara gasar och kör på och över vad som kommer i vägen. Jag skulle väl identifiera mig lite mer som kanske en, en Porsche GT3 i Patagonien utan GPS. Och bara väljer den finaste vägen som jag ser. Ja. Oh. Förstår du lite hur jag tänker? Ja, ja. Okej Ja. men okej men så här Om du går på en, <laughs> nu är det flummigt här. Ja oh, äh, fortsätt, fortsätt. Om, om du går på en, en stig. Och så är det fruktträd längs vägen. Alla möjliga frukter du kan tänka dig. Och det är liksom inga vanliga frukter, de är supergoda. Och längst bort i den här gången, det är liksom fruktträd på båda sidorna. Så är det en ananas. Mm. Och du ska ha en ananas. Ja. Det är ditt mål ja. till ananasen. Ja. Om du bara går mot den ananasen så kanske du missar den otroligt goda mangon som bara var några meter fram. Ja. Som du då märker egentligen är godare än ananasen. Ja. Förstår du lite vart var jag fick komma? Att du missar saker i livet om du har ett mål Om du som, du bara, ett fokusera mål på. som ja. du bara fokusera på. Så du ser inte omkring och ah, Okej, okay. det det. Okej. Okay. Ja, nu, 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 nu landar jag. Nu landar jag. Den är väl bra, men det beror ju... Okay, så du, du, det du vill säga är att man, du är rädd för att du ska snöa in dig för mycket och missa grejer runt omkring. och att du ska ha som ett tunnelseende. Men så här, det... En fråga som jag hatar är ju den här vad ser du dig själv i framtiden? Ja, jag tycker den är så jävla svår. Jag hatar den och ja, det är för att... Jag gillar inte heller den alltså. Så här för att sammanfatta eh, är ju att jag har ingen aning om vart jag ser mig själv i framtiden. Nej. Men! Jag är 100% övertygad om att vart jag är i framtiden kommer jag vara jävligt lycklig över. Alltså jag kommer vara väldigt nöjd med det. Mm. Men jag har ingen aning om vad det är. Och uh, jag tror att det går in lite i det här att så här, jag vill inte ha något Äkla livsmål, att jag ska nå en viss grej, för att man vet aldrig vad som dyker upp i livet. Nej. Och så länge du har en inställning av att det kommer bli bra och att du ändå har någon form av ambitioner och att du gör det du tycker är kul, så kommer det leda till någonting jävligt bra. Och det är helt ja. okej okay att inte behöva veta vad det är. Nej, ja hundra procent. Har jag fel i att, att du och jag kanske är lite likadana där? Nej, det, det, det tror jag. Det är vi. Aha. Eller det, det vet jag tyvärr Aha, Nu vet jag det. det är, nej men alltså hundra procent. Som du säger, att in inför sommaren och, och ha ett sexpack. Liksom, det, det, det är ett typ av mål. Aha, men, men det är, det så här, pratar jag inte om nu. Nej, exakt. Det var det du sa innan också. Det, jag kan tycka det är nice att ha lite mindre typ av mål. Som är, ja, men inte så överdrivet stora. Jag fattar helt vad du menar. Ja, men jag är ändå med du, dig där. Där du ändå kan se saker i periferin och, och vara så pass spontan att du kan hoppa på andra saker som dyker upp. Alltså ja, så här, där ja. jag är i mitt liv idag. För ett halvår sedan mm. hade jag inte haft en, jag hade aldrig kunnat föreställa mig liksom vart jag, vad jag är och vad jag, vad jag gör idag. Nej. Och det hade varit sorgligt för mig att snöa in sig på någonting och inte ta de här möjligheterna och bollarna som bara flyger Nej. till den. Alltså det, det är så här- he, dock helt ärligt, om det är någonting som du har så jävla stort intresse för, du tycker det här är så jäkla kul och du gillar att verkligen snöa in dig på det här mm. och du vill, du vill genuint bara se hur stort det här kan bli och vart det kan komma. Kör. Ja. Men ja, och, det kan ju vara lite läskigt om man snöar in sig för mycket på det, så här är det ju. Och som jag sa liksom i in, inledningen av den här teorin att eh, Mål är inte bra för alla. Alltså så här, vissa, vissa borde och ska ha mål och har du ett mål så kör på. Alltså så här, det är, inget, mål är inte dåligt. Nej. Men för vissa kan det vara negativt. Menar du då att, ja okej, okay, då menar du den grejen som du sa, att man missar grejer runt omkring. Ja. Kan det också vara att folk har för stora mål och det, man, man, man jobbar för ett mål ett tag och sen märker man att det här kommer aldrig gå, så man, har man lagt ner tiden i onödan. Nej men alltså, absolut, och eh, det beror nog också på hur du är som person. För att en nackdel med att ha ett mål, ett stort mål som du inte uppnår, är att du kan få en känsla av misslyckande. Och ja, också beroende på hur du är som person, kan ha en väldigt stor liksom, negativ effekt, att du känner att du inte lyckats. Ja, alltså det, det är aldrig nice att starta igång någonting, eller ha något mål, men ha känslan av att jag kommer fan inte klara det här. Jag kommer nog misslyckas. Mm. Eller så är det nice för att du kanske sen klarar det och då blir du ännu mer liksom, fan bra här. Mm. Men eh, alltså att misslyckas är ju jättenyttigt och det är ju skitbra. Ja. För att lära sig sina misstag. Jag vet inte hur mycket, alltså så mycket grejer i mitt liv där jag tagit alltså, misstag, äh, gjort misstag och lärt mig av dem. Ja, nej. Hur ofta gör man rätt från början? Ja, nej men aldrig. Alltså, nej. Misstag är ju jätteviktiga och att du nämnde det liksom i din fråga att, eh, att man gör saker i onödan och du gör ju aldrig någonting nej, i onödan. Nej, nej exakt. Det, det gör aldrig. Och uh, du vet aldrig vart någonstans du kommer att skickas in på. Mm. Och jag tror faktiskt att det här är någonting som många Framförallt i våran ålder och det här med den eviga liksom frågan om studier och vad man ska bli. Och mm. du vet, ska jag plugga? Även vad ska jag göra folk... med livet? Ja. ja, och när folk pluggar så har de ändå, ja. ändå ingen aning. Nej, exakt. Och min, min teori då är väl att så här, du behöver inte veta. Så länge du gör det som du tycker är nice så kommer du leda in på någonting som är jävligt bra. Mm. Eh. Jag, jag har en teori om att eh, alla kan bli framgångsrika på, på någonting de gillar. Och nu menar jag inte att du ska bli hur förmögen som helst och ha flera miljoner liksom. mm. Utan vi säger att du är skitduktig på att måla. Ja. Du, är skitduktig på, eller du älskar att måla och du är duktig på det. Mm -hmm. Om du bara målar, målar, målar. Du, du lägger ner din själ i det. Ja, inte för mycket kanske, snöa in det som vi snackade om. <laughs> då, men, eller, eller så gör det. Ja, absolut. Du kan sälja Du kan bli en känd eh, konstnär och sälja tavlor och livnära dig på det. Och Vad vet jag? Du är skitduktig på att spela piano. Du, eh, ja, du börjar uppträda och spela piano och mm. köra shower och allt vad det är. Alltså, ja. så här, jag tror att det finns något Alltså alla är ju bra på någonting. 100%. Alla är bra på någonting. Om du tar det du är bra på och lägger ner krut i det och satsar stenhårt på det så är jag 100% på att du kan livnära på det och, och göra en karriär av det. Och jag, jag håller 100% procent med och jag tror väl att Kanske nåt typ av nyckelord eller så är väl att För mig i alla fall, gör bara någonting, alltså, gör någonting. Ofta har du ju och, någon dragkraft med ja. någonting och gör det bara. Gör det bara och alltså, testar det fram. Typ, ja men är det här var inte så här jag Eller till slut kommer du hitta nånting fan det här var jävligt kul, jag brinner fan för det här. Och så kör du bara på det. Exakt. Och, och, och leder. Det kan vara så att eh, det du gör visar sig vara skit. Men de erfarenheterna och kanske till och med den vägen du tog kommer leda till en annan väg. Så oh. till slut kommer du hamna rätt. Mm, mm. Eh, och det är därför jag är så övertygad om att vart jag nu är i framtiden, om man ska svara den frågan, kommer att vara ett jävligt bra ställe. Mm. Det kan finnas vägar som man tar fel på vägen, men de vägarna kommer leda till någonting jävligt bra. Oh. Eh, och för mig är det så jäkla skönt, att trygghet att ha att bara, det kommer bli Otroligt nice. Ja. Uh, och jag känner redan så nu, att det har blivit otroligt nice. Ja, ja. men 100%. Uh, alltså jag visste inte för ett år sedan att vi skulle sitta i den här studion och ha en podd och, uh, och liksom ha nu fem asveta gaming setups på G och, och, och allt vad det är. Mm. Men uh, det bara har bara hänt. liksom Och det där exemplet som att uh, du inte visste att vi skulle ha en podd. Du kan komma på hundra sådana. Och jag kan komma på 100 sådana. Ja. Eh, och det är därför jag säger att teorin liksom är att vissa borde inte snöa in sig för mycket. Eh, eller ha för tydliga mål helt enkelt. Nej. Men har du rätt grundinställning så kanske det är bäst att inte ha några mål. Där sa du, ha rätt grundinställning. Ja, ja exakt. Ja. Ja, den, den är faktiskt jävligt bra. Nej men det är såhär, ha kul, våga testa nya olika grejer. och mm. Ta inte alls dödsseriöst hela tiden. Nej, och sen, eh, jag menar, å andra sidan, eh, som jag sa förut, har du ett mål, jag säger inte att mål är dåligt, och jag brukar ju säga att eh, världen hade ju varit bättre om alla var autister. Mm. Det, det är också en sån här teori som jag har, den hade mm. bara varit en bättre plats och mm. har bara folk som är, där alla är nördar. Mm. Eh, nu säger jag inte heller att alla som har mål är nördar och autister. Men ja. Ja, jag fattar. Nej, men summan av kardemumman. Eh, mål kan vara bra och det är bra i många fall. Men eh, det, det, kan, eh, det kan bli för mycket ibland mm. med andra ord. Mm. Eh, på tal mål, man ska plugga, vad ska jag bli och allt vad det var. Mm. Vet du vad jag gjorde igår? Tror jag det var. Eller var det? Ja, igår. Nej. Jag var utanför Kunskapsskolan Nacka. <laughs> Allvarligt? Ja, ja. ja. Vad gjorde du där? Jag hade varit... Eh, <laughs> Jag var på nacken nära akuten, för jag har varit sjuk nu i två veckor. Ja. Och jag vad fan är det här? Behöver jag någon medicin? Ja. Så jag dog dit, tog en kölapp, satte mig, och märkte att det är 20 pers framför mig. Och jag satt där typ en kvart. Mm. Och det, allt stod stilla, folk ja. satt och Och jag bara, fuck det här. Ja. Jag slängde lappen och gick ut därifrån. Och skulle åka in hit till Gamla stan. Jag bara, fan men jag tar Fintorpvägen, den här vägen, den där Sicklavägen. Uh, kunskapsskolan Nacka, det, jag, Joppe och Alpstig vi gick där från sexan till nian. Så det är otroligt mycket minnen därifrån, den skolan. Mm. Så uh, jag bara, fan, jag har inte varit där alltså, sen vi gick ut. Nej. Alltså jag har inte det. Så jag bara, fan jag åker upp med bilen. Aha. Det var alltså, någon, en, två minuter Aha, omväg. Ja, just, just. Så jag åkte upp dit och, uh, och uh, såg kidsen springa ner till Tempo. Oh, ja, det var en bil bakom mig, en gammal tant som körde den bilen. Uh, kidsen vid Tempo kasta snöboll på hennes bil. Hon tvärnytar kliver i bilen och skrek på dem. Uh, <laughs> oh, ja. det jag, något, bara, jag känner igen det där. Uh, jag bara, det hade kunnat varit vi. Ja, det uh, har väl varit vi också. Uh, jo, var typ ett, uh... nej, jag, jag var inte så mycket såhär kasta snöboll på bilar, jag, jag var inte riktigt den grabben kanske. Nej, men, nej. Men, uh, så Tempo var kvar. Den här pizzerian i hörnet, vet du där, upp mot skolan där. Ja, ja. Den var kvar. Den är kvar. Så då glider jag upp där mot skolan, vid uppförsbacken, och står lite kids där. Och så ser jag att en kid eh, direkt upp sin telefon och börjar filma när jag mm. och, och kommer förbi med bilen. där. Så jag vinkade till honom och så här, han bara ”öööh”, <laughs> uh, Men eh, Skolan såg sig like ut, den såg, den såg lite mindre ut. Men så är det alltid med allting. Ja, när man var liten så, så var allt var... så stort. Ja, exakt. Ja, man var i så lång korridor och stort där. Eh, men då kommer jag tänka på det, fan. Helt ärligt, du och jag borde dra dit någon dag. Alltså och klev in i skolan. Och vad ska, vi, vad ska vi säga? Ja, det är väl det. Jag vet inte om man ska så här förvarna innan eller typ så här fråga om man ens får göra det. Får vi bara gå in där eller? Och gå runt och kolla? Ja, jag, eller... jag tror inte att de släpper in bara okända... Men i en skola så. Nej, det är det. Ska man snacka med någon innan man frågar man får komma förbi? Och vad ska vi göra när vi är där? Bara gå runt på en sightseeing? Liksom, ja, och nej, alltså, gamla ärligt, man, Det hade varit intressant. Det hade varit skitkul. Och man, ja. Helst av allt så hade jag velat typ filma till det. Mm. Det hade typ varit en nice video. Och, och berätta typ här gjorde vi det här, här var det fönster, fredag och du vet allt vad det var. Alltså, vi har ju, mm. alltså Det finns så sjukt med grejer. När jag kastade kladdkakan på fönstret som satt där i typ tre år. Alltså, Lärarfönstret där. Jag var ja. ju faktiskt och eh, drack bärs med Henke. Bara för någon månad sedan. just det, vår gamla... Vår lärare, sexan gamla... till nian. Ja, ja. Så att vi har ju eh, riktigt bra kontakt. Man hade ju kunnat liksom ta med honom kanske och köra en liten guidad tur. Alltså det hade varit jävligt kul. Aha. Han har ju ett och annat att berätta om oss också. Oh, ja. Alltså oh, ja. utvecklingssamtal och du vet, <laughs> saker vi gjorde och när vi drog iväg på rasterna. Alltså det var ju också. Alltså, vet, alltså ja. Hur, hur tror du att eh, att de hade uppfattat skillnaden på oss idag och då? I mean, så jag skulle säga att spontant, så här, om jag var lärare eller så, oh, jag, oh. Jag, jag har ju känt det hela tiden. Du var ju lite blygare och försiktigare på den tiden. Mm, men mm. annars så är du ju väldigt mycket dig lik, eller hur? Eller? Ja. Alltså blyger Ja, ah, jo det kanske jag var, men samtidigt. Ibland gjorde man fan lite fucked up grejer. Jo, jo, jo. Ah, ja, hundra procent. Men, men ah. sättet du... Här, din sociala förmåga mm. var ju... Ja, men den var lite blygare. Det var och, och framförallt med människor som du kände och pratade med lika mm, ofta. Mm, mm. Idag har du inga problem att och, och prata med vem som helst, när som helst. Nej, precis. Men jag, ja. jag har ett minne av att du var liksom ibland lite återhållsam när det var liksom nya människor kanske. Eller så ja, där. men jag satt där med mycket mycket min humörtröja på med Luvan var på och, <laughs> och kollade på Minecraft-videos och kod och allt vad det var. Det var det jag gjorde. Ja. Ja. Tror du... <laughs> <laughs> en rolig fråga men om vi säger, vi säger att det är hundra rum i den skolan, mm. hur många rum tror du att vi inte har sovit i? Oj. <laughs> det måste väl typ vara något här stort, lite större uppehållsrum. Där man hade mycket <laughs> ögon på sig, där det alltid var någon lärare, förstår jag vad jag menar? Aa. Där det inte ens var värt att försöka sova. Ja exakt, nej. Alltså det var så mycket Alltså, Stora arenan vinner väl? Ja, där man har man ju sovit ett antal gånger. Alltså det är helt sjukt alltså. När de släckte ner dessutom och det var någon så här presentation eller film. Ja uh -huh. fy fan alltså. Är det, ja. alltså. Det finns otroliga minnen Om den skolan. Uh -huh. och, det, när man gick där så, när jag gick det så hatade jag, det. jag bara hatade den här skolan, alltid så jävligt, Men alltså när man tänker tillbaka på det, fan vad kul vi hade det. Ja, det skitkul, det är, det är jättebra minnen. Ja. Det, och det är egentligen, större delen av, av min skolgång är bra minnen sådär. Ja. Alltså egentligen. Mm. Även om jag får nästan en ångestattack när jag tänker på studier idag. Men... Ja, ja det får jag, garanterat. Alltså jag hade ju inte velat gått om skolan igen. Hur många, hur, hur ofta skriver du för hand idag? Otroligt sällan. För att jag jag har skrivit, jag tror att jag har skrivit kanske tio meningar de senaste ett och ett halvt året. Nej, alltså jag skämtar inte. Jag skulle skriva ett eh, typ tackkort. Jag fick mjölksyra i handen efter en och en halv mening. Alltså jag skämtar inte. Det bara, jag fick kramp. Ja, oh, oh, nej. Ja, men, alltså det, jag, men, ja jag, jag, jag kanske skriver lite mer. Men det är väl typ man ska... Förutom signaturen. För den händer ibland. Ja, nej men alltså vad fan? Alltså, vad skulle det kunna vara? Alltså ärligt talat, när använder man? När använder man papper och penna? Eller alltså... Nej jag gör inte det. Nej jag gör så inte det heller det. Alltså, men jag försöker förstå men <laughs> Sen mig... var ju inte du och jag världens akademiker, det ska ju tilläggas. Nej det var vi inte, men det är så här. även fast jag skulle vara jätteduktig på att skriva och det är snyggt och allt vad det är, så jag har ändå ingen användning för det i mitt liv. Nej, nej jag vet. Men vilka Jobb har det nu för tiden? Ja men inga och jag kan ju säga så här att de lektionerna vi hade innan, det har vi mest innan när vi gick sexan till nian, när vi gick typ fyran, när man hade så här skriva-fint-lektion. Oh. Du vet, man skulle skriva fint. Oh, oh. Det har man ju inte haft nytta av. Nej, nej. Alltså jag kommer ihåg, jag, jag hade en dröm en gång när jag var typ Tre, jag gick i trean. Mm. Uh, inte på gymnasiet då, utan trean, lågstadiet. Mm. Det var att jag ville, jag ville kunna skriva skrivstil. Okej. Okay. Jag var fan vad nice att kunna göra det. Jag trodde först att du hade liksom en dröm när du sov. Jaha, nej nej nej. Jag nej. hade en, ja. fan, en vacker dag, då ska jag kunna ja, göra jag skrivstil. Är med. Jag är med. Men det, det händer ju aldrig. Mm. Uh, ja, summan av kardemumman. Alltså såhär, jag skriver inte jättejättefult, men jag skriver mm. inte jättesnyggt heller. Nej. Jag, jag är någon, jag är mid. Jag är low. Ja, du är det. Alltså low, jag, low. jag ser folk som Ibland ska jag göra någonting eller bara visa någonting eller skriva någonting på någon tavla. Och då jag bara, vad fan. så där dåligt inte jag. Nej, men det är jag. Okej. Okay. Du, du, du hade inte kunnat läsa vad jag skriver. Jaha, det, det är den nivån. Det är så pass. Det är men liksom... håll dig till datorn och telefonen då. Det är väl lika bra. Så det... kan vi i alla fall se vad du skriver. Nej men det ska jag göra. Ja. Men, <laughs> eh, nej, men okej. Okay. Så kunskapsskola Nackan, dit måste vi då Alltså det, det är folk som skriver till mig ibland, fan jag går i samma skola som du gick i. Jag går i kunskapsskola Nacka. Undrar om det typ så här snackas Av oss ibland, tror du? Tror du det? Om dig absolut... Om det tror det finns någon lärare som jobbar kvar där nu? Som när vi gick där? Ja, men någon. eller två. det? Det varit så jävla kul. Det har varit riktigt kul. Ja. Det var riktigt kul. För jag tror fan det gör det. För det, det är på så sätt... Jag fick den tanken att undra om det snackas om mig där. För det var någon som hade någon lärare som gick i Kunskapsskolan Ackan som sa att Ja ah, men uh, min lärare sa att han hade dig i det här ämnet eh, när du gick här och det är sant att du gick här och mm. Jag bara, ja men jag gick där bara, fan, vad häftigt och bla bla. Det var en sån, jag tänker vad fan, är de går runt och snackar liksom att här har jag gått runt och lakat <laughs> <laughs> Ja, jo men, ja, jo men det Jo men mitt svar är, ja det har nog nämnts några gånger. Uh -huh. så att, att, att det är lite kul historien går vidare. <laughs> så. Att man är någon halvlegend <laughs> kanske. <laughs> alltså det, man vill ju, det är ändå lite så mini-achievement. Man vill ju vara liksom en skrivande legend uh -huh. på en skola. För det var det som alltid var så jäkla coolt vet när man typ, Så här, Amy Diamond. Uh -huh. Eller typ, vet du vem Martin Ödegaard norr Norrmannen. Som gick till Real Madrid när han var typ såhär 16. Nej. Nej, de var i alla fall liksom stjärnor när de fortfarande gick gymnasiet. Ja. Oh. Och du vet att klasskompisarna blev intervjuade och bara, hur känns det att du går i samma klass? Oh. Där, där var ju inte riktigt du. Nej, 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 Vi pluggade, i alla fall där, sexan till nian, så hade väl du kanske 5K till 10K sub? Ja, oh, exakt, efterfann. exakt. Så det var ju, ja, det var ju ingen som gick runt och tänkte på det egentligen. Nej. Men det är ju goals, att ja. bli så känd och så fucking rik så tidigt. Och sen, får man, sen har man någon tavla på den legenden i skolan. <laughs> Han har gått här. Ja. Ja ah, det, ah. och det är en snackis i många generationer framåt liksom. Ja ah, ah, som fan. Nej häftigt, häftigt. Ja, nej, det, det tror jag faktiskt inte. Nej. De har nog ingen tavla på mig där. Och så mycket. Nej nej nej, nej, nej. Och det, nej. det hade varit pinsamt. Ja det hade varit lite pinsamt. Ah, det, det, då skulle du vara jävligt <laughs> känd för det. Men, nej, men helt ärligt, vi, vi drar dit någon dag. Ja, det ska vi göra. Men vi, vi kollar väl mer om innan om vi får dyka. Det här har varit lite roligt om vi sagt dit och de skickar ut oss direkt bara, vilka fan är ni? sticker härifrån. Ja, bara, ja, ja, okay, ja, det hade mycket väl kunnat bli så. Ja, är <laughs> ja, Man typ tror att man ska få bli så. Stor innovation. Ja, en Man stor Helt Ja, Man kliver in och bara, nu jävlar, wow, vilka fan är ni? Ut härifrån. Uh. Jag minns när vi gick där så var det ju typ några gånger ibland att det kom typ randoms dit. Och, ja, absolut. Och bara, vilka där? Och de, de blev utkickade och Ja, nej, nej, absolut. Så det har hänt. Och då var det typ ofta så här: någon som gick där, brorsas kompisar kom dit och ja. du vet, något sånt där. Lite så här, ja, grabbar som, fuck life liksom. Fuck, fuck, life. Ja, men vad fan. De var typ så här ja. 20 bast och drog dit mitt på ljusa dagen och ja. bara, kolla vad kidsen gör. <laughs> alltså förstår du? Det Behövde hävda sig över folk som var 3-4 år yngre för att ja, känna sig coola Ja, exakt, ja. exakt så Så det, är, och då, då gör vill inte att jag ska framstå som en sån person Nej men... nej, men hade vi klivit dit så hade vi varit otroligt mjuka, eller hur? ja, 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 ja verkligen, verkligen eh, Artig och sådär så, så, nej men det får vi ha Du, eh, det finns en sak som följer med från förra avsnittet mm. Som du måste berätta Telefonen Telefonen. Just det, det var en jävla massa kommentarer om det. Ja men det får vi ta, ska vi avsluta med det nu? Men det kan vi väl göra, vi kan väl ta det som en avslutningsslinga. Ja, ja. Det var en väldigt läskig grej som hände med min telefon. Jag skulle, Jag skulle ringa Adrian på Facetime. Så jag ringer han på Facetime och jag ser honom, men när jag ringer han så är det en bild på mig när jag sitter på toa. Det har blivit en selfiebild på mig när jag sitter på toa. Uh, och, visst är det så att istället för att du ser Adrian ser du dig själv på storbild? Eller är det en nej, miniatyrbilden. Nej, nej, det är miniatyrbilden. Miniatyr, uh. exakt. Men när jag ringer han, då är det så här fullscreen du vet, uh -huh. på, på sig själv. Uh -huh. då är det är en bild på mig när jag sitter på toa från kvällen innan. Uh -huh. Jag minns för att jag hade den tishan på mig. Och så och så, fan. Och sen, han ser inte mig, jag ser han. Och jag ser nere i lilla hörnet där man ska se sig själv. Så är det en bild på mig när jag sitter på toa. Och jag bara, det här är fett läskigt. Ja, och du vet, jag kollar min kameror, och har jag råkat tagit någon bild när jag sitter på toa? Där, och jag sitter och du vet, lutar mig framåt och du vet, kollar på luren. Uh. Och så bara har han tagit en bild. Uh, och man ser ju att det är liksom inte en... Du tar en bild på dig själv på Snapchat och skickar till någon. Utan det är, ju en... Det är en... halv bild. Ja, men ja eller så här, då... det är halva ditt ansikte och du är inte med på att den tar en bild. Ja, exakt, exakt. Du tittar bara på ja, telefonen. Precis. Och, och jag tycker det, här, jag bara, det är synläskigt Eller jag brydde mig inte så mycket först. Jag bara, med din en jävla bugg liksom. ja. ja. Vaknar upp dagen efter. Ska ringa Adrian igen. Ja. Och då är det en ny bild på mig. När jag sitter på exakt samma ställe uh -huh. på toan igen. Uh -huh. Utan tisha. Men ett annat tillfälle. Ja, men uh -huh. ett annat tillfälle. Och jag vet att det här var från igår kväll. Och du det tandborsten i käften va? Ja, tandborsten, tandborsten är i käften. Så då har alltså min telefon, av sig själv tagit en ny bild på mig när jag sitter på alltså exakt samma ställe och använt den som en thumbnail, eller alltså en bild uh. på mig själv. Alltså när jag ringer folk på FaceTime och det är det enda jag ser. Sjukt för det första att det ens har hänt den här grejen. Mm. Och att och det råkar vara på to toaletten. Att det råkar vara på exakt samma ställe När jag sitter på toa uh. Alltså sjukt läskigt. Och sen ringer jag upp dig och jag bara asså alltså jag är livrädd över en grej alltså jag ja. vet inte vad som har hänt på min telefon. Och Joppe bara sitter och garvar och garvar och garvar. Du börjar ju med att skicka de här screenshotsen. Aha. Det är det som sätter igång mig. När jag ser dig sitta Aha. och typ skita med eh, tandborsten i käften. <laughs> och att du ser så oförberedd ut. Man ser ju liksom att du sitter typ och scrollar instagram eller någonting. Ja jag gör någonting Jag ja, tycker jag, bara, jag, bara och och jag det var så här. fruktansvärt roligt. Ja. ja det var det. Så jag, jag var livrädd och bara alltså, det är någon jävel i min... För det är så här, jag har inte tagit någon bild. Mm. Jag har inte tagit någon bild på Snap, inte Instagram, ingenting. Nej, mm. jag bara, hur fan har den ens tagit den här bilden? Och att den tar en ny bild ett dygn senare från exakt samma ställe där jag sitter där. Mm. Och jag vet att den nya bilden var från den dagen också. Ja. Alltså det, är så här, det är så mycket grejer. Och då behöver jag fundera. Och du jobb, vi kommer fram till att det är väl någon bugg. Liksom jag vill förtydliga det att dagen efter, det, alltså dag tre, då var allt bra igen. Då försvann den bilden ja. och eh, nu ser jag mig själv när jag ringer Facetime och du vet, det är video och allt. Ja. Alltså det, är så här, ja. det där finns inte längre. Men hur kan det där ha hänt? Jag googlar och får upp eh, Reddit-trådar och Flashback-trådar från så här, 2011, att det hände folk då. Ingenting 2022, 2023. Så jag bara, jag, jag kan ju inte vara den enda. Men jag la inte så mycket tid på googlingsökningar. Men jag tycker så här, det är sjukt läskigt. Och då börjar jag fundera på allt det här med TikTok och, och allt vad det är. Du vet, de säger att det är kineserna som har koll på en vart man än är. Och du, de kan se <laughs> ja. dig och de kan höra dig och allt vad det är. Lite som vi snackar om att, om, jag, om vi snackar om tampete när det kommer komma upp en när vi kommer hem sen. Alltså du vet, jag börjar tänka på de där grejerna. Jag bara fan, är vi, är vi, vi är övervakade liksom. Men om man nu skulle vara sådär övervakad som man är, eller som man tror, eller som jag tror. Varför skulle de sätta en jävla bild på, på mig när jag sitter på toa där när jag ringer på FaceTime? Ja. Det, det är ju, vad, skulle, eller så här, vad ska det leda till? Och anledningen till varför jag också galvar är ju för att jag är ju övertygad om att din telefon inte är hackad. Ja. Och det är där min, den här logiska hjärnan kommer in. Ja. Som jag inte har när, jag, när det gäller fotboll. Ja, men man vet inte så. Här, det kanske var någon som var i min lur, eller är min lur, som bara vill trolla också. Det finns ju hackers som inte vill göra något ont, utan de vill bara trolla. Ja. De vill bara skämta med en. Och, men Exakt. det är såhär. Fortfarande, jag vet inte. Så var därför. Vet, jag, jag bara, jag ska köpa nylur. lur. <laughs> så jag kliver in på Elgigant eller NetOnNet jag skulle beställa en ny lur eh, och hämta i butik. Båda mina kort var ju spärrade så jag kunde inte beställa någonting. Nej. Och jag bara, fan så här, helvete. Men nu försvann det ju nu och så här, telefonen funkar Det är inget fel på den. Det är ja, har ett och ett halvt ja, år. Så här, den var inte hackad. Det var bara en bugg. Alltså jag är övertygad. Ja. Det är så här, uh... Men Innan vi kommer längre än nu. Nu vill jag veta om det här har hänt någon annan som lyssnar på det här. Mm. Ni måste skriva till mig då. <laughs> jag, jag måste veta. Samla lite data. Ja, samla lite data om det har hänt någon annan än mig. Eller fall du har en polare som det har hänt eller någonting. Alltså så här Om det bara har hänt mig, då, då är det lite läskigt. Eller så är det bara sjukt liksom. Ja, att, nej. Alltså, jag, jag är fortfarande övertygad om att det bara är en, en bug. okay. bugg. Okej. Om det, det tappos... om det visar sig att det är typ, jag är den enda i Sverige som har varit med om det här grejen. Skulle du fortfarande tro att det är en bugg? Ja, övertygad. För att, och det är bara för att sannolikheten att du är hackad på en eh, supermodern iPhone Jag har liksom tre-step-login det... och allt vad det är på allt. Alltså jag har så sjuka ja. sånt. Jag bara, nej men det är det, det, det ska inte gå. Och att det visar sig på det sättet. Ja. Är högst osannolikt. Ja. Så att, eh, ja, jag är, jag, jag är övertygad. Man kan ju såklart aldrig vara säker, men jag, så här. Jag kan ändå säga att jag är 99 och då landar jag i det. Ja, ja. det är en procent kvar där. Ja, men vi får klart. se. Men när vi pratade om det här så sattes Siri på också. Det var lite långt Eller? <laughs> det sätts aldrig på random för mig. Men... Det, där, det där tycker jag är läskigt också. Och det är ofta när jag sitter och streamar. Luren är helt, den är släckt. Mm. <laughs> och så kommer Siri fram ibland och bara 'Ursäkta, jag hörde inte vad du sa, kan du ta det där igen?' Och jag bara jag har inte hållt på någon knapp, jag har inte snackat med dig, varför börjar du ställa frågor till mig? Ja. Uh -huh. alltså men det där, det där är jag inte ensam om. Nej. Det där händer ja, ja, jättemånga. Ja, Och jag vet inte om, man, om det finns något kodord för att det ska ploppa igång, även fast är släkt, eller hur, hur det här fungerar. Mm. Men det är bara, det är lite såhär, ibland blir jag typ rädd av det. Ja, jag, jag är ju lagd så som person att jag, jag tror ju liksom inte på så här konspirationsteorier, och jag är inte rädd för sådana där saker Nej. bara för att jag Försöker tänka liksom, vad är sannolikt? Ja, så jag, ja. jag tänker aldrig mm. så. Mm. Ehm, vilket, ja, det är väl för och nackdelar med det. Men... Ja, Nej, men så är det, så är det. Ja, men där fick ni höra storytimen om min telefon. Mm. Men idag är den hel och ren och den funkar. Jag kommer nog behålla den ett tag till. Sen mm. får vi se om det blir någon ny någon annan gång. Bra. Ja. Ehm, jag tänker, det är dags för oss att avrunda det här avsnittet. Ehm, nästa avsnitt mm. så äh, är det ju jag skulle säga att det är lite jubileumsavsnittaktigt för att det är ju en stor dag som inträffar på fredag. Mm, mm. Eller hur? Ja, vi har ju fylla år den 17 mars. Ja. Och vi tänkte ju spela in nästa avsnitt då. Och vi kanske har en gäst då dessutom. Det ska bli spännande att se vem det är. Ja, Jag bara, har ingen aning. Du har absolut ingen aning. <laughs> uh, så det får ni inte missa, gott folk. Så glöm inte att prenumerera på YouTube-kanalen, tumma upp videon jättegärna. Och på Spotify får ni jättegärna fortsätta rita podden. Mm. rita bara om det lägger fem stjärnor, annars kan ni skita i det. Uh, jag ser att den här ratingen går upp och vi har fem i betyg nu. Mm. Alltså det är stört jag bra. Hoppas inte det finns något troll nu som vill trycka ner den till 4,9. Nej, då hittar jag dig. <laughs> Och så tar vi det då. Ja, och fortsätt, fortsätt snälla kommentera på Youtube. Jag tycker att det är så jävla kul. Ja, det är nej. min eh, veckounderhållning att gå igenom eh, Ja kommentarer. verkligen. Ja, nej, men jag går in hela tiden och läser och det är, det är skitkul. Så uh, även om ni inte har någonting att skriva, skriv någonting. Uh, det, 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 det kom, vi kommer läsa och det kommer att vara kul, jag mm. lovar dig. Sen får ni skriva typ, kanske, ja, men frågor som uh, vi borde ta upp till nästa avsnitt. Mm. Uh, om vet, vi håller med eller inte om mina teorier? Ja, jo, det är ja. Det intressant är, det, ja väldigt om intressant. jag är helt ute och cyklar? Ja. Ja. ja, det vet vi inte. Uh, ja, Med det sagt, tack och hej. Tusen tack.